dáme ro. Šlajíky tam máme bez. Marbíš. Je pořád rezidy, marbíš. Ty mantouš, no kovaška pšoure to. Na takovou boží. A ty se potom se jítáš, že si dovolí na pšoure nyní, a tady psa bohu v tu, tady když mi. A dí malví se, poša dí. Malví je dí se poša. Greenest place. Rito a den. Alla koskuljati jag har fått en hona den. Ej kvarton. Ej kvarton då fick han bostämmingra i kvarton till jag. Kvarton sen. Tryck. På brasen i kvarton hade. I kvarton till jag tyckte jag tror i kvarton i jag. Jag menar bara gå av i kvarton. Till en angli i kvarton på den brasen i kvarton sen. Men vad är det priset? Det är bra, vad är det? Det är på något... Punkt! Godfoster station. Det går från kahypen binnar, ja den kahypen binnar bra sin kamen. Punkt, ja den. Det går från ja till, går från man är hemma i Babylon på. Kelen angli, går från. Portad dom in kam. Det går från. Okej, det är bra så, det är bara vis. Med spart på skitor upp här med en plage och en kan plage det är ett spart där det är en god vän är upp på skitor upp skitlinga det är ordna för kyr den här personen och då med bästa munkarna och så att äta jorden det är Ke kanë me shumë veta atë natë kur e erdha unë. Ke kanë me shumë veta atë natë kur e erdha unë. Po ta ardhi natë me fitë me ty më rrish. Do me I bo punë të mërgjire
Ti muore per stonio.